Hej och hjärtligt välkommen till Teknikveckan. Tor Lindholm här. Vi har precis testat lite iPhone 12 och till det så skaffade vi en sån här, en MagSafe, Apples nya tilltag när det kommer till laddning. Och den här fäster man ju på baksidan av telefonen. Och den kommer med USB-C. Och vi tänkte kolla vad det här faktiskt är för någonting härligt. För vanligtvis när man kopplar in en sladd så, eller kabel, så berättar inte datorn någonting om den kabeln. Apple Watchs kabel, den skickar lite data. Och det är väl antagligen för att kunna göra firmware-uppdateringar eller kanske en debugging eller någonting liknande. Den här blev vi lite intresserade av att se, vad är det faktiskt i den? Så vi går in i systeminställningar, eller systemrapporter. Det hittar vi om den här datorn, systemrapporter, och där får vi upp hela vår dator och allting som finns på den. Så där scrollar vi ner till USB. Där har vi den. Apple MagSafe. Apple MagSafe Charger. Den tillgänglig ström är 500 mAh, nödvändig ström 500 mAh, men den kan också skriva upp till 12 megabit i sekunden. Så inte nog har den NFC, den har magneter, den har 15 watt laddning, den har även 12 megabit per sekund data. Som den kan skicka då till telefon, till vad nu vi ska ladda med den här. Än så länge är det bara telefonen. Så jag vill ju tro att detta är Apples take. Alltså det här är så nära vi kommer på att Apple bekräftar att nästa år så blir det ingen Lightning-port. Nästa år så blir det ingen Lightning-port. Nästa år behöver man skicka data. Varför man nu skulle behöva göra det med en Lightning-sladd. Men kanske någon som då vill komma åt vad som finns på telefonen. Då gör man det med hjälp av en sån här.